Ja, musik och nöjen. Vad ska man göra i sommar? Precis. Vi ska ställa oss frågan så här till att börja med. Är Ed Sheeran den nya Bruce Springsteen? Vad tror du? Kan man tävla med The Boss? Jag vet inte. Lyssna själva på det här. I'm well aware of certain things that will destroy a man like I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. God morgon, Malin Collin. God morgon. Det är du som har lanserat det här att han är den nya... Det är hans talespersoner. Nej, men det, är så, det finns ju vissa likheter faktiskt. För att det finns då en väldigt stor grej som kommer att ske nästa vecka. Och det är att Ed Sheeran, som faktiskt är en av världens absolut största artister just nu, han kommer till Sverige. Mm. Och när det kom fram att han skulle spela på Ullevi, biljetterna släpptes, så tog de slut på bara några minuter. Vilket gjorde att de fick sätta in en extra konsert dagen efter. Nu pratar vi alltså tisdag och onsdag nästa vecka. Två Ed Sheeran-konserter i rad på Ullevi. Och sen på lördag så förflyttar han sig till Stockholm och Friends Arena. Så det är liksom inga små arenor han spelar på direkt. Utan det är ju människor... Än så länge vet vi inte biljettsiffran, men jag menar att det kommer 60 000 en person, och skulle inte vara något konstigt. Och det kan jag känna, eftersom Bruce Springsteen inte kommer till Sverige den här sommaren och vi får den här Springsteen-festen som ju är så härlig där, så kommer i alla fall Ed Sheeran och han spelar gitarr. Jag tänker, det kanske inte är Springsteen, men det är i alla fall close enough, ja, precis. Men finns det något mer musikaliskt i Ed Sheeran som påminner om Springsteen, förutom att de spelar gitarr då? Ja, alltså nu är det inte, nu, Bruce Springsteen är väl då känd för att ha sitt stora band och liksom att det är väldigt så här fläskigt att dra på. Riktigt så är det inte med Sheeran, utan det han faktiskt gjort sig känd för som är ganska intressant, det är att han är ganska sparsmakad. Han går upp på scen, likheten är kanske också att han inte är så där supermodeintresserad, utan han kommer ofta sin skjorta och liksom lite rufsigt hår. Ja. Och jag tror att den här Shape of You, som är hans största hit, den är den mest streamade på Spotify någonsin. Det börjar snart närma sig 2 miljarder, så här ofattbara siffror. Så att han är ju enorm, men fansen pratar om att han är väldigt så här prestigelös, och jag tror att man vill ha någon så här reaktion mot, du vet, Beyoncé dramatiska konserter och EDM fyrverkerier och Harry Styles snygga killar. Alltså någonstans är han lite mer boy next door, men med en väldigt fin röst och väldigt bra låtar. Andra spännande konserter då? Lars Winnerbäck är ute. Han hade faktiskt premiär för sin stora sommarturné förra fredagen. Jag var där och såg den, och den bådade väldigt gott. Det var väldigt mycket potential i den. Och han kommer att resa runt nu hela sommaren här i Sverige, och han har med sig en gäst i nästan varje stopp. Lisa Ekdahl var det sist, och det kommer att vara Miss Li, Melissa Horn, Anna Ternheim och så vidare. Och det är väldigt sådär liksom ordentlig show och stort med band och sådär. Han visar någon sådär arenaartist kunskap någonstans. Så det här tror jag, det är verkligen, jag tror man ångrar inte sig om man går och ser Winnerbäck i sommaren. Vi har Sheeran och vi har Winnerbäck. Mm. Någonting för alla kanske? Ja, det tycker jag. Om man inte gillar musik. Om man inte gillar musik. Och gillar att läsa, tänker jag på. Ja. Nej, men jag tänkte prata om en bok här som är skriven av journalisten Linda Marie Nilsson. Ja. Som handlar om, den heter Så lärde jag mig att älska min kropp. Och den tycker jag var väldigt, väldigt... jag blev väldigt berörd när jag läste den. Mm. För att jag tänker också nu, inför att många går på semester här i veckan, att man ska faktiskt ligga här på stranden i det här otroligt fina vädret som vi har just nu. Och man vet att det finns allt från barn till tonåringar till vuxna upp i liksom 60-70-årsåldern som känner komplex för sina kroppar och så vidare. Och inte känner att man vill liksom visa sig på stranden. Och den här boken Linda Marie skriver liksom om sin egen historia här. Och den är... lättläst men fortfarande välskriven, och jag tror den är någonting för alla att faktiskt kanske se sig själv och sin kropp på ett annat sätt och kunna njuta ännu mer av sommaren, helt enkelt. Mycket fin bok, så tips. Och någon gång förr eller senare lär ju regnet komma, om man då vill sitta inne och titta på tv. Ja.
Då har jag ett supertips. Imorgon är det nämligen dags för en premiär på HBO Nordic. Den heter Sharp Objects och är skriven, det är en bok från början som är skriven av Gillian Flynn. Hon som också skrev Gone Girl. Ni kanske minns när det för 4 år sedan med den här filmen och allting. Nu kommer då miniserien och det är människor bakom som har gjort den då, som ligger bakom Big Little Lies och Buffy the Vampire Slayer och så vidare. Så det är väldigt så där spännande bara det. Och den här, jag läste boken för länge sedan och den är beckmörk. Alltså fruktansvärt. Det handlar om en kvinna som är krimreporter och har ett väldigt svårt självskadebeteende. Hon blir utsänd och åker till sin lilla hemstad i Missouri där hon ska utreda ett barns försvinnande och måste då facea sin liksom väldigt dysfunktionella mamma och familj och alla i stan. Och sen vecklas det upp liksom mörkare och mörkare grejer. Den är perfekt för sommaren. Men du, otäck säger du, är den liksom väldigt blodig eller är det bara att det är spännande? Det, jag vet inte om den är mer så psykologiskt obehaglig och väldigt, men det är en väldigt intressant historia och jag tycker den är så här, den har alla beståndsdelar för att bli en sån här riktigt liksom mysig sommarkvällstittning så här en gång i veckan. Är det så där som i Gone Girl att man luras hela tiden i olika fällor precis, som tittar? Ja, det är precis lite inte som Gone Girl, men den har verkligen sina likheter, så du har helt rätt, så att det kommer att komma förvecklingar som man inte är beredd på sånt där. Kan du säga, ta kort ett sista tips du har också? Ja, men jag har dokumentärserie som heter Wild Wild Country som ligger på Netflix. Den har fått väldigt fina recensioner och också precis som Sharp Objects. Den handlar om en sekt och den som kommer till USA, Oregon. Bhagwan heter gurun, den här indiska gurun. Och det kommer då tusentals anhängare och bygger upp en hel stad i en liten by i Oregon och sen går liksom allt åt skogen. Den är jättebra. Men inte det är Ted Gärdestad som var med? Ja, han var med i den här sekten. Ja, igen. Extra dimension någonstans. Väldigt, väldigt, väldigt bra dokumentärserie. Wild Wild Country. Stort tack för bra tips. Nu vet man vad man ska göra om man inte vill vara i solen. Eller om precis, man gillar musik. Eller, ja. Vad som helst. Ja. Alla har sitt där.